Välkomna till Geovloggen. Den här gången blir det ett kort äventyr. Vi ska spendera lite tid här utanför Läckö slott. Men vi börjar från början helt enkelt. Borta vid ett minnessten som blir första steget i en labbrunda vi ska gå. Och sen ska vi ta en virtuell här uppe. Så bort till mig vid minnesstenen. Jag välkomnar er till Läckö slott som ligger på en udde i Värnen. Ett av Sveriges mest imponerande slott. Det började som en medeltida biskopsborg på 1200-talet men fick sitt nuvarande utseende under 1600-talet när greve Magnus Gabriel de la Garde lät bygga om slottet till ett praktfullt barockpalats. Idag är det en plats där historia, arkitektur och natur möts. Här har vi kommit fram till ett labbsteg där man ska svara lite kring den här minnesstenen. Jag ska knappa in här får vi se om det är rätt. Haha, snyggt! En minnessten om Torsten Rudenskjöld. Ja, han var född i Örebro och sen flyttade han hit till Läckö där han började studera. Han anses vara den svenska folkskolans grundare. Nu är vi på väg till nästa labbsteg. Här utanför Victoriahuset eller också värdshuset där man kan äta en riktigt god måltid var ett annat labbsteg. Där skulle man räkna lite fossiler i en sten. Vi kom fram till en bra siffra som gjorde att vi fick rätt i labbsteget. Nu ska vi närma oss slottet lite här. Vi kommer upp mot entrén. Framme vid nästa steg i labben ska vi se. Vilket år uppfördes de första flyglarna på slottet? Ja, det är en bra fråga. Då behöver man en informationsskylt. Här kanske. Välkomna till Läckö slott. Får och knappa in. Det var fel. Vad är det då? Ja, det var ju fel. Vi var på fel plats. Nollan är här uppe bland alla fåglar. Bara de inte attackerar oss. Här fanns ju en bra skylt om just flyglarna. Där har vi en annan siffra. Det var rätt. Slutförd. Där nere kan man sitta och fika. När det är öppet vill säga. Nu är det stängt för vi är här efter stängningsdags. Kan man sitta där och njuta i solen. En kopp kaffe. Och fin bakelse säkert. Och nu titta ut över sjön. Nu blir vi attackerade här. Shit. Ja, många de var. Och vi är på väg upp mot sista steget i labben och en virtuell som är precis utanför porten till slottet som oturligt nu är stängt den här dagen för de håller på att renovera den. De skulle öppna en ny utställning i dagen efter att vi har varit här. Nu har vi kommit fram till det sista steget och här är det även en virtuell där de håller på med nu, tar kort på sig själv med skylten. Då ska vi ta fram kameraappen. Jag tänker att vi löser den virtuella först innan vi tar det sista steget. Om vi byter, du får den och så den. Och så ska vi ha en snygg bild på oss själva, på mig här. Det blir en bra bild ändå, men det är lite tråkigt när det är byggställningar så här. Det brukar det alltid vara när man är ute och reser så här. Kyrktorn som är inplassade eller slottstorn. Nu ska vi se om vi kan svara på frågan här då, på sista labben. Då vill vi bara starta om labben så att vi kan komma in i den. Det är smidigt. Hur många ... Är det allt det där man ska ha? Vi svarade rätt på den. Japp, och det innebär att vi fick information som man behöver till slutmysten, alltså bonusmysten. Betygssätt, ja men alltså en 4 kan det väl vara värd. Och sen trycker vi på posta. Stiligt. Sådär, framgång. Tack så mycket. Ska vi sätta oss på bänken där borta och räkna lite? Nu har vi räknat och kommit fram vart slutet på den här bonusen kan vara. Ja, ta er hit och leta reda på den. Vi närmar oss. Vi ska se vart den kan vara. Jag ser en geostig. Frågan är om vi ska följa den. Jag är på väg upp till den. Om jag hittar den. Där var den. Där var den ju. Kolla. Det är en gammal spinner som jag hade när man var liten. Och en studsboll. Och ett ägg. Men den här vill man ju ha. Inskrivna och klara. Då var den återstående klar. Mår du bra där nere? Med den här vackra utsikten så säger vi tack för oss. Och hej då, vi hörs snart på nya äventyr. Och glöm inte att prenumerera, tumma upp och kommentera. Hej då!